Nu ska jag rejsa med traktorn här då. Vi såg det, mina barn såg det, jag var inte med uppe i Dalarna och körde på linsen här också. Mm. Bana 1 är alltså här, alltså bana 1 är närmast lastbilen och bana 2 är ju den andra banan givetvis. Och vi har alltså på bana 1, har vi alltså Håkan Andersson, Töreboda, han körs hem med V6an. Och sen har vi på bana 2, det är Gabrielsson, var det ju. Gabrielsson, ifrån Oslo. Ja, nu ser vi till här om allting är klart. Flaggvatten är uppe, inte riktigt på plats. Öden flaggar uppe, nu är den på plats. Nu så kan vi snart få lägen på plats. Och tidtagarna är klara. Bra, flaggvatten är på plats där uppe. Ja, då tycker jag att vi kör igång traktorracet i Östra Tunum i år. Då släpper vi över till startmannen. Ja, då är bana 1 klar. Bana 2 klar. Nej. Klara! Färdiga! Kör! Det har starten gått i traktorracet på 2014 i Östra Tunum. Gabrielsson är från på väg upp på banan med det. Får ett bra start, driver igång. Kommer ikapp, drar förbi. Nu är han redan förbi. Gabrielsson kämpar för klivat. Ettan alltså, den här båten går ner i vandringen. Går fram där och du får ner med rätt gamla och gasar. Och vannet, inga tunga nere där. Det kommer bli bra moment som följer. Nu leder Gabrielsson igen och nu kommer han. Frammen och gasen som bara den. Och han kommer och... kommer det mig rätt så lika Gabrielsson kämpar på filan. Bara nummer 1 och vinner och där går han i mål. Och där går Gabrielsson i mål. Detta blir en annan man har tittat som vi får göra.